Äntligen håller en barndomsdröm på att gå i uppfyllelse. Jag ska få lära mig att meka med bilar på riktigt. Jag är på väg till Autoexpertenverkstad här borta där jag ska göra min praktik. Han som ska avslöja sina mekarhemlisar idag heter Simon. Okej, ny dag. Idag har Simon lovat att det ska bli något speciellt. Och det är väldigt spännande. Jag har ingen aning om vad det kan vara. Lamborghini, kanske. Amerikansk muskelbil, jag vet inte. Vi får se vad han hittar på. Okej. Moppebil. En mopedbil! Jag trodde det skulle vara... Ja, men nu är det en mopedbil. Och då får man liksom ställa in sig på det. Och då känner jag så här, ja men det är också cool. Jag har liksom aldrig petat ens på en mopedbil. Det ska bli intressant. Mäktigt. Den är fin. Jädra vilken liten burk till bil ändå. Jajamän. Plast känner jag direkt att den är gjord av. Ja, det är mycket plast. Ja. Det här är ju svinbra för folk som inte kan ta ett riktigt körkort eller är för små. Och du fick plats i den här bilen och köra in den. Ja. Får jag plats i den här bilen? Jag tror jag. Åh, jädrar! Känns lite som att sitta i någon så här takbox eller någonting. Ja. Oh, en rejäla don! Ja. Knarra som en gammalt vikingaskepp fast av plast. Jädrar vad mysig den var. Får man ta en sväng med den eller? Det kan du få göra. Vi ska serva den lite först. Så inget större fel på den utan bara... Nej. Underhåll. Underhåll. Ja. Just det, vad underhåller vi? Ska vi ställa för gasaren? Ska vi porta den? Ja, vi ska... Jacka kolven? Ja. Vi ska byta olja och filter först och främst. Ja, okej. Okay. Vart är motorn? Är det fram eller bak? Det är fram. Ja. Här borta. Där ja. Okej, vad ska vi kolla efter här då? Eftersom det är en service så går vi igenom lite vätskor. Mm. Vi kan kolla bromsvätskan där borta till exempel. Just så den ser bra ut. Klart! Vi kan kolla fukthalten i den. Kyla vätska. Vad är skillnaden förutom att det är en moppemotor? För det första har den ju ingen växellåda. Som en... Nej. Alltså, det är ju automat eller vad man ska säga. Det är som en e-moped. Vad är skillnaden mellan moppebil och epa? Ja, en epa eller A-traktor är ju en bil från början. En personbil. Just det. Ja, och de här får ju gå i 45. Ja. Och en A-traktor går i 30. De ser ut som en snygg, ny bil. Så går de i 45. Det är en häftig tanke. Det är som mig. Hur fort får man upp den i 45 km i timmen? Jag har aldrig testat. Nej. Nej. Måste vi prova. 3, 2, 1. Kör! Okej, slutet på avsnittet. Kolla klart. Då ska vi se hur lång tid det tar att få den. 0 till 45 km i timmen. Med mig. Tänk på det också. Vi kan lossa oljelocket och så stickan kan du dra upp. Mm-hmm. Och i locket, det känner man igen på att det är en liten såssnipa instansat i det locket. Där har vi den. Och här har vi stickan. Oh, det var den kortaste oljesticka i förhållande till längd på handtag jag sett i hela mitt liv. Ska jag kolla hur mycket olja det är i den, tycker du? Ja, det kan du göra. Ja, ska vi se. Det ser bra ut, men den är jädret svart olja. Ja, det är en diesel och då är oljan väldigt svart. Ja, exakt. Ja. De är ju lite svåra att lyfta de här, så vi kommer inte under på samma sätt. Alltså bilen är för liten för att ens lyfta på lyften. Minus en poäng direkt för mopedbilen känner jag. Så då tänker jag att vi ska suga ur oljan. Ja. Då sticker du ner den här i hålet. Mm. Nu går vi in. Okej, och hur långt ner ska den där då tills den går i bött? Ja. Är det bara att köra här då? Då kör vi. Vilket... Gubbigt litet ljud. Kolla, nu kommer det ju! Vi kan lugna lite nu så kommer det. Ja, man behöver inte jobba ihjäl sig på det sättet. Nej. Vad är det mer vi har på agendan? Oljefilter ska vi byta. Ah. Oj, remmen sitter nästan i vägen. Då får vi vara noga och ta lite papper så att det inte fullt olja på remmen. Låter som en sån arg, tjock hund som stirrar på en. Inne hos någon äldre släkting. Nu kommer den i botten där. Ja, där är en liter. Vi är inte uppe där än. Nej. Okej. Okay. It's a waiting game. Alltså... Jag vet inte varför vi inte får pumpa mer. Det är som att han är så här, men vänta, ta lugnt, pumpa inte för mycket. Är han rädd att motorn ska implodera av undertryck? Jag fattar ingenting. Du vill bara hetsa ut med oljan
Och så fick han in menyn någon gång. Sansad människa. Samlad. Katatonisk. Jag passade på att ta pulsen på honom en gång när han tittade bort. Bara får se. Alltså om man skulle ringa en anhörig eller någonting. För det är väldigt lugnt. Blir han kissnödig? Ja, man blir kissnödig, eller hur? Ja. I varje avsnitt så lottar vi ut en sån här värdebevis till någon av er som prenumererar. Och den här veckan så vill jag rikta ett stort grattis till André Solberg som kammar hem den här rackaren. André, du måste skicka ett mejl till mig på levedinbil@autoexperten.se. Ja, det är en svinlång adress, men du får bara spola tillbaka och lyssna på den tusentals gånger. Skicka ett mejl så ska du få ditt sån här check. Och till er som inte prenumererar den, synd för er, för ni kan inte vinna. Så klicka på prenumerationsknappen nu, så ses vi. Vi skulle kunna ta fram ett verktyg till oljefilter så länge. Ja. Ska vi hitta en kopp som passar? Måste vara minsta, eller den. Ja, perfect fit. Tackar. Vi ska förbereda med lite papper under där bara, för att det är ju rätt så nära remmar och sådär. Just det. Ska vi se. Under remmen, va? Ser du det? Ja, precis. Det ser så bra ut. Yeah, så nu när du får ut filtret så vinklar du uppåt och inte neråt. Ja, vad smart. Du är klurig du. Ja, men jag lurar man inte så lätt. Nej. Men man kan ju försöka. Nej. Oh, en kopp. Ja, va? Fint, va? Tungt då. Ta en sipp. Nej, det ska jag inte göra. Det är livsfarligt. Det var ett dåligt tips. Det ska man inte göra. Nej. Så, då ska den här på. Fingret som arbetsverktyg. Smörja på det här sättet. Så. Kan jag ta det? Tackar. Skruvar vi lite nya. Så. Jajamän. Har den här slutat suga än, eller? Nej. Nej. Ja, det är ju något magiskt med den här pumpen. Det är tur att vi har den här gamla härliga pumpen. Problemet är att den är väldigt långsam. Så den passar ju väldigt bra till mopedbilen. Jag tror att det är nästan som en livsstil där med mopedbil och service av mopedbil. Det tar tid. Måste få ta tid. Men kör åt sidan. Nej, just det. Den står still. Förlåt. Jag är så van att vänta på de här. Du är helt säker på att vi inte har kört ner slangen för långt så att vi har hamnat inne i liksom hydrauliken till billyften och håller på att tömma den nu? Ja, det hade ju varit tråkigt. Ja. Ja. Eller att vi har hittat någon jädra oljekälla under jorden. Här. Ja. Vi kan ta bromsvätskan så länge. Ja, ska vi mäta den nu? Ja. Så, då har vi en testare. Oh, det ser ut som en god cigarr. Sticker du ner piparna i vätskan och så trycker du på knappen där uppe. Oj. Det blir rött. Varför blir det? Ja, då är det mycket fukt. Är det mycket det? Vatten i vätskan. Vad gör vi då? Nu får vi rekommendera kunden att byta bromsvätska. Fukt i bromsvätskan, och det är helt naturligt eller? Att den det samlar på sig? Ja, det binder alltid fukt. Ja. Och det är därför det är viktigt att byta. När bromsarna blir varma så kan bromsvätskan då, eller vattnet i vätskan, börja koka. Just det. Då tappar man bromsförmågan. Men hur ofta tycker du att man borde byta broms, kan man säga det? Ja, jag brukar rekommendera vartannat år. På riktigt? Ja, vartannat. Aldrig gjort. Ja, då vet jag det då. Det var ju bra kunskap. Något hade du där inne. Mm. Häftigt. Då blir det tittarbrev. Ja, då var det dags för själva höjdpunkten i hela programmet. Nämligen vi som svarar på tittarnas frågor. Ja. Då tar vi ett här. Och här är alltså en sån här Gotlandsruss på. Hejsan! Jag heter Stellan och är 37 år. Jag tänkte det var Stellan Skarsgård, men han är ju minst 39, 40 års ålder. Det bästa jag vet är lukten av bensin, motorer som brölar och däck som skriker. Nu har jag två barn och en Skoda Roadster. Nu har jag två barn och en Skoda Roadster. Och en Skoda Roadster. Hur kan jag få min familjebil att kännas mer som en Ferrari? Ha det fint, Stellan, 37 år då. Ja. Det är väldigt svårt att få en Roadster till en Ferrari. Ja. Ja. Jag kommer ihåg en gång när jag höll på att somna hela tiden och skulle köra genom hela Sverige på natten. Då satte jag stereon på max, vi var ner alla rutor. Då känns det ju som att det går fortare, eller hur? Det är ju ett bra tips. Det kan man ju göra, till exempel. Annars, ett felaktigt däcktryck kan ju få det att kännas mer stötigt sådär. Ja, precis. Det är inget man rekommenderar. Nej. Alltså man kan ju sätta dit ett sportavgassystem. Just det, då får man ju ljudet. Då får man ljudet. Och sen om man älskar doften av bensin, det är ju bara att hälla in trasa och sitta och sniffa på den i bilen. Det är kanske inte så lämpligt med barnen. Nej. Nej, det var ett skoj. Det var ett skämt bara. Ja. Kanske lite tingeltangel inne i kupén också. Ja, det finns ju. Ja. Lite belysning eller sådär. Just det. Och sen är ju sätena i de här sportbilarna ju väldigt obekväma.
Så man kan lägga in lite gammalt träspill och skit som man har, plank och grejer, och sitta på det. Just det. I sätet alltså. Då blir det obekvämt. Ja. Och där tror jag att du har ditt svar, Stellan, helt enkelt. Och nu, tillbaka till verkstaden. Ja. Okej, i med tratten. Ja. Dags att fylla olja. Hur mycket fick vi ut nu då? Ja, 2 liter ungefär. Och i en sån här pava är det 1 liter. Ja. Då behöver vi inte vara dumsnål nu då. Lite annorlunda färg på den här än den vi tog ut. Ja, det ser bättre ut. Jag har ju ganska mycket hjälp av tratten, för jag kan ju säga det, för ni tillkomna tittare. Vi har 1 liter i systemet. Byter vi. Kör i en halva och så börjar vi att kolla sticka sen. Ja, ja. Det är på precis det jag tänkte göra innan du börjar. Okej, nu kör vi. Okej. Mm. Nu då! Det är mycket skit in i den där, du. Ja, det är så. Så, nu är det 2 liter i den här jäsingen. Mm. Okej. Det är precis... Ja, det ser bra ut. Precis där den ska ligga. Nu kommer det rinna ner lite till. Men sen ska vi fylla filtret också. Ja. Så då sjunker det lite grann. Okej, ut med tratten. Ja, på med locket. På med locket. Och sen bara glömma och gå vidare. Är det något mer vi ska kolla på den här bilen innan vi vågar kasta oss ut i högtryckstrafiken? Vi ska provstarta först. Ja. Så oljan går runt. Ja. Och så ska du kolla nivån igen. Ja. Ja. Nu vill den vila lite, så kollar vi nivån igen. Jaha. Vi fyller på lite till. Så jädra många moment. Ja, lite till ska jag. Så, och så. Oh, nu har det gått upp. Nu är vi uppe vid sträck igen. Perfekt oljenivå. Jättebra. Ja. Tillbaks med den här. På med locket. Och sen bara ut i rusningen och göra donuts på Essingleden. Nej, vi ska kolla hjullager och lite bromsar först. Jaha. Ja, det är tur att tid är nästan till gratis. I alla fall för Simon då. Säg till när du är redo. Jag är inte helt säker på att den här domkraften klarar av den här bilen, men vi testar. Det visar vi. Målet just nu är att få upp det här däcket från marken. Precis. Nu är du uppe. Okej, nu ska vi kolla hjullagret på den här rackaren. Ja, då snurrar du lite. Så brukar jag hålla i fjäderbenet. Varför det? För att om ett lager är dåligt så fortplantar sig vibrationerna. Jaha. In i fjäderbenet. Jag känner inga vibrationer i fjäderbenet. Nej. Nu kan vi känna på lite glapp fram och tillbaka. Jag känner ingenting. Nej. Och sen så tittar vi på bromsarna. Och bromsbeläggen ser jättebra ut. Tjocka och fina. Ja, men det här, då är vi nöjda med det här hjulet. Ja. Okej, då sänker vi ner. Ja. Då är alla andra kvar då bara. Jag känner absolut ingenting. Nej. Grymt! Så nästa sida. Okej. Det här var trögt. Jag lägger på lite grann. Ja, det är inte toppen med om man har en sån här liten motor också. Nej, jag skriver en notis på. Okej. Notis, lite kärvande broms. Ja. Vänster fram. Grymt! Perfekt. Då har vi kollat runt om. Ja. Fasen vad kompetenta vi är. Har du tänkt på det någon gång? Oj, lyfta ska man göra. Nu, alltså, hela grejen med att serva den här och kolla så att hjulen sitter fast ordentligt och allting, det är för att det är jag själv som ska ut och köra den. Jag ska ju maxa den här rackaren. Nu måste du väl kunna ta den på en provtur? Ja, det får du. Äntligen. Vi ska stämpla serviceboken också. Just det, ska vi göra. Okej, serviceboksdags. Ja. Vad ska vi göra då? Så fylla i den. Då fyller vi datum, mätarställning och en signatur. Just och det. Stämpel. Okej. Första servicen är gjord, kör ut som här. Det är ingen som har servat den innan. Så. Ja. Så. Hålla vettu. Snyggt. Det här är värt gulden när de ska sälja den sen också. Jajamän. Så den ska man vara rädd om. Ja. Vi slänger in den här bilen då. Jajamän. Köra försiktigt så du inte välter. Eller köra fort så jag välter tillbaks upp igen. Ja, just det. Ja. Åh gud, jädra vilka vibrationer! Ja, det känns ju stabilt det här. Nu är det bara att knäcka upp en Nocco och hit the streets. Kör vi! Stämpla den! Yes! Moppebil! Och vilket jäkla ljud det är! Fantastiskt! Man sitter ju fint här alltså. Det är ju härlig förarmiljö. Nu måste jag bara hitta en flygraka där jag kan släppa lös krafterna. Alltså jag ska köra den här så hårt det går. Det är då motorn öppnar upp. Och bara... Nu är det dags. Det är dags för det stora testet. Jag har ingen bakom mig. Ingen framför mig. Jag stannar bilen och jag räknar. Okej. 3, 2, 1, kör! Kom igen nu då! 10,
20, 30, 40. Där är vi uppe i 45 km i timmen. Yes! Jädrar, vilket sug det var. Vilken bil. Vilken mopedbil. Jag blir helt seriöst lite sugen på mopedbil. Det var ganska kul faktiskt. Om man inte ska åka långa sträckor, då är det ju inte, då är det inte helt dumt. De är ju väldigt små och smidiga. Nu då, full gas i kurvan, vad händer? Inte ens då kan jag tippa med den. Bästa blandningen av moped och bil som någonsin uppfunnit. Det är mopedbilen där. Ja, men det här är ju exakt det jag efterlyst. Att få komma in, få liksom bekanta med nya grejer. Mopedbil, jag visste ingenting om det. Nu kan fasen börja sälja dem. Alltså, jävlar vilken action det är i den här bilen. Okej, det är slut för den här gången. Glöm inte att prenumerera om ni gillar det ni ser. Och tryck på like och allt sånt där. Så ses vi nästa gång helt enkelt. Nu ska vi bränna däck.